Sista etappen och sista kapitlet, kapitel 19 i boken. Det var den 1 maj som de båda äntligen kom tillbaka till Riftedals rand, och där nere fanns sista, eller första, hemtrevliga huset. På nytt var det kväll, ponjerna var trötta, särskilt den som bar packningen, och alla behövde vila ut. När de begav sig ner för den branta stigen hörde Bilbo alverna sjunga i träden, som om det inte hade tystnat sedan han for. Och så fort ryttarna kom ner i skogens lägre gläntor så satte de igång en sång som var väldigt lik den de hade sjungit förra gången. Ungefär så här gick den. Till sist har ni hämnats och draken gött döden. Hans rustning har rämnat, hans glanstid är över. Jag vansklig är världen och kortvarig makten. Till rost gnages svärden och flagnar gör prakten. Se gräset som grönskar och löven som gungar. Hör älven som vränskas, hör alverna sjunga. Hej Traderilale, välkomna till dalen. Mer stjärnorna skimrar än dyrbara stenar. Och månen den glimmar som silver bak grenar. Vår lägereld sprakar mer kostlig än skatten som drakar bevakar. En guldklimp i natten. Hej, Traderilale, välkomna till dalen. Så varför då rusa och hem genast fara? Hör vitälven brusa, se stjärnorna klara. Ni får ej försvinna så slitna och nötta. Låt alv och alvinna ta hand om det trötta. Med Traderilale, välkomna till dalen. Och Traderilale, och Faderifale, falla. Sedan kom alverna i dalen ut och hälsade dem och förde dem över älven till Elronds hus. Där fick det ett hjärtligt mottagande. Och den kvällen var det många som gärna lyssnade när de berättade om sina äventyr. Det var Gandalf som talade, till Bilbo satt tyst och dåsig. Han kunde det mesta av historien, till han hade upplevt den själv och berättat stora delar för trollkarlen under hemfärden eller i Burns hus. Och då öppnade han ena ögat och lyssnade när det kom ett parti som han ännu inte kände till. Det var på det sättet han fick reda på vad Gandalf hade hållit hus, ty han snappade upp vad trollkarlen sa till Elrond. Tydligen hade Gandalf deltagit i ett stort rådslag med vita trollkarlar, den goda magins och vishetens mästare. Och till slut hade det fördrivit nekromanten från hans fäste i södra mörkveden. Nu ska det inte dröja länge, hade Gandalf sagt, innan skogen blir en smula behagligare. Jag hoppas att Norden ska vara fritt från skräcken under många långa år, men jag önskar att han blev förvisad från världen. Det vore förstås det bästa, sa Elrond, men jag fruktar att det inte kommer att ske i denna tidsålder eller i den närmaste. När historien om deras färder var slut berättades det andra historier och ännu fler efter dem. Historier från fjärran tider och historier om vad som nyss hade skett. Och historier om inga tider alls tills Bilbo nickade till och snarkade i godan ro i sin vrå. Han vaknade i en vit säng och månen lyste genom ett öppet fönster under den. Under den sjöng många alver med höga klara röster på älvbrinken. Sjungen i glada glatt samman nu sjungen. Vind spelar i träden, vind smyger i djungeln. Och stjärnor och måne, det tävla i blomning. Det brinner i fönstren i nattmörkrets boning. Dansen i glada, i dansen nu träden, till gräset är mjukt och var fot lätt som fjäder. Av silver är älven och skuggorna
kuvats i fröjdfulla maj, när vår fröjd är som ljuvast. Sjung om nu fint stämt av sången vävs drömmar. Lät honom sova till vackert han slumrar, på mjukaste kuddar den vandraren vilar. Vaggvisor, vaggvisor, alar och pilar, tigen i furor tills gryningens fläkt, slockmåne tysten ert tassel, hagtornek ask och hassel, still varje våg tills dagen har bräckt. Jaså, ni muntra folk, sade Bilbo och tittade ut. Vad är natten liden? Er vaggvisa skulle kunna väcka en drucken vätte, likväl tackar jag er. Och dina snarkningar skulle kunna väcka en stendrake, likväl tackar vi dig, svarade det med ett skratt. Gryningen är snart här och du har sovit sedan natten begynte. Kanske är du botad från din trötthet imorgon. Lite sömn ger stor bot i Elronds hus, sa han. Men jag vill ha all bot jag kan få. God natt än en gång, fagra vän. Varmed han gick och la sig igen och sov långt in på förmiddagen. Tröttheten vek snart ifrån honom i detta hus. Och många glada skämt och danser blev det bittida och sent med alverna i dalen. Men inte ens denna plats kunde hålla honom kvar länge. Och han tänkte hela tiden på sitt eget hem. Efter en vecka tog han därför farväl av Elrond. Och när den givit honom de små gåvor han ville ta emot, red han iväg med Gandalf. Redan när de lämnade dalen mörknade himlen i väster framför dem. Och de möttes av blåst och regn. Fröjdfulla maj, sa Bilbo när regnet piskade i ansiktet på honom. Men vi har vänt ryggen mot sagor och sägner och är på väg hem. Det här är väl en första försmak. Vi har en lång bit kvar, sa Gandalf. Men det är den sista biten, sa Bilbo. Det kom till älven som utgjorde vildmarkens gräns och till vadet under den branta brinken, som ni kanske minns. Vattnet gick högt. Dels beroende på att den annalkande sommaren fick snön att smälta och dels på det dagslånga regnet. Men med någon möda tog det sig över och fortsatte medan mörkret föll. Det var den sista etappen på färden. Här var det ungefär som det hade varit tidigare, utom att sällskapet var mindre och mer tystlåtet. Och den här gången fanns det inga troll. På alla ställen längs vägen mindes Bilbo vad som hänt och vad som sagts för ett år sedan. Det kändes snarare som 10. Och han la förstås snabbt märke till det ställe där ponnyn hade fallit i älven och det hade vikit av och haft sitt otäcka äventyr med Tom, Bert och Vilgot. Inte långt från vägen hittade det trollguldet som det hade grävt ner och det låg fortfarande dolt och orört. Jag har tillräckligt för min livstid, sa Bilbo när de hade grävt upp det. Det är bättre att du tar detta, Gandalf. Du kan säkert få nytta av det. Onekligen, sa trollkarl, men vi delar lika. Dina behov kanske kommer att bli större än du anar. De la guldet i säckar och hängde den på ponjerna, som inte alls blev förtjusta. Därefter tog det sig långsammare fram, för det gick mestadels. Men landskapet var grönt och det fanns gott om gräs som hobbiten förnöjt kunde gå på. Han torkade sig i ansiktet med en röd sidennäsduk. Nej, inte en enda av sina egna hade han. Den här hade han lånat av Elrond. Till med juni hade sommaren kommit och vädret var varmt och vackert igen. Eftersom allting har en ände, även den här historien, kom till sist den dag då de siktade den trakt där Bilbo var född och uppvuxen. Där landskapet och träden var honom lika välbekanta som hans händer och tår. När det kom upp på en höjd såg han sin egen kulle i fjärran. Och han stannade med ens och sa: vägarna är utan slut, över stock och sten det går, i djupa grottor utan ljus, vid bäck som aldrig havet når,
Genom snö och vinterfri, i junis ljuva blomstertid, på berghäll och på grönan lid, under en månes silvervit. Vägarna är utan slut, under stjärnor, under moln, men den som en gång gav sig ut vänder åter fjärran från. Blicken som ett eld och svärd och fasan i en sal av sten. Återser nu gröna träd och ängarna för länge sen. Och ängarna från länge sen. Gandalf såg på honom. Min käre Bilbo, sa, vad är det med dig? Du är inte den hobbit du en gång var. Och det gick över bron och förbi kvarnen vid ån och kom ända fram till Bilbos dörr. Kära någon, vad står på, ropan? Det var stor uppståndelse och folk av alla slag, respektabelt och mindre respektabelt, trängdes in vid dörren och många gick in och ut utan att ens torka av fötterna på mattan, vilket Bilbo förargat la märke till. Om han var häpen så blev det ännu mer häp. Han hade återvänt mitt i en auktion. Det satt ett stort plakat i svart och rött på grinden där det stod att firma Grubb, Grubb och Grävare den 22 juni skulle hålla auktion på allt lösör efter framlidna herr Bilbos säcker sex ände nedom kull Hobbinge. Första utrop prick klockan 10. Nu var klockan nästan 12 och det mesta hade redan sålts för nästan ingenting eller en spottstyver, vilket inte är ovanligt vid auktioner. Bilbos kusiner koffersäckrarna höll rent av på med att mäta hans rum för att se om deras möbler skulle kunna få plats. Kort sagt var Bilbo död, förklarad och inte alls. Och inte alla som sa det var ledsna över att förklaringen var felaktig. Herr Bilbo Säckers återkomst skapade en hel del oreda, både nedom kulls och ovan kulls och på andra sidan å. Det var en sensation av inte så hastigt övergående art. De juridiska trätorna varade rent av i flera år. Ja, det dröjde länge innan man ens gick med på att herr Säcker levde igen. Det som hade gjort särskilt goda affärer under försäljningen var inte så lätt att övertyga, och för att spara tid fick Bilbo till slut köpa tillbaka en hel del av sina egna möbler. Många av hans silverskedar försvann på ett gåtfullt sätt och syntes aldrig till igen. För egen del misstänkte han koffersäckrarna. Det erkände å sin sida aldrig att den återvändande säcken var äkta. Och det stod aldrig på god fot med Bilbo igen. Det hade ju så gärna velat bo i hans fina hobbithåla. Bilbo märkte att han i själva verket hade förlorat mer än skedar. Han hade förlorat sitt anseende. Visserligen förblev han en alvvän för all framtid. Och han hölls högt i ära av dvärgar, trollkarlar och annat folk av den sorten som kom förbi. Men han var inte längre riktigt respektabel. Av alla hobbitar i grannskapet ansågs han rent av vara knepig, utom av brorsöner och brorsdöttrar på toksidan, men inte ens deras vänskap uppmuntrades av de äldre. Men tyvärr får jag säga att det inte gjorde honom något. Han var helt tillfreds och ljudet från kitten på härden var honom alltid mer kärt än det hade varit ens under den stillsamma tiden före den oväntade festen. Sitt svärd satte han upp över spiselkransen. Ringbrynjan fick hänga på ett ställe i hallen tills han lämnade ut den till ett museum. Mycket av guldet och silvret gick åt till presenter som både var användbara och slösande praktfulla. Vilket till viss del kan förklara brorsönernas och brorsdöttrarnas tillgivenhet. Den magiska ringen höll han strikt hemlig och använde den mest när han fick ovälkomna besökare. Han började skriva poesi och hälsade ofta på alverna. Och även om många skakade på huvudet och tog sig för pannan och sa, arme gamle Säcker, och även om det var få som trodde på hans historier, så levde han lycklig i alla sina dagar. Och det var osedvanligt många.
En höstkväll några år senare satt Bilbo i skrivkammaren och arbetade med sina memoarer. Han tänkte kalla dem Bort och hem igen, Hobbitens resa, när han hörde dörrklockan ringa. Det var Gandalf och en dvärg, och dvärgen var självaste Balin. Kom in, sa Bilbo. Snart hade det satt sig till rätta i fåtöljerna framför brasan. Om Balin la märke till att herr Säckers väst var vidare och hade äkta guldknappar, la Bilbo sin sida märke till att Balins skägg var åtskilliga centimeter längre och hans juvelbeströdda bälte var synnerligen praktfullt. Det kom förstås att tala om sin tid tillsammans, och Bilbo frågade hur det hade det i trakten kring berget. Tydligen hade det mycket bra. Bard hade återuppbyggt staden Dal, och människor hade kommit till honom från sjön och från söder och väster. Och hela dalen brukades på nytt och var frodig, och ödemarken fylldes nu med fåglar och blommor om våren och frukt och fester om hösten. Och sjöstaden hade byggts upp igen och blomstrade mer än tidigare, och många värdefulla laster fraktades upp och ner för rinnande floden. Och vänskap rådde i hela området mellan alver och dvärgar och människor. För stadens herre hade det slutat illa. Bard hade givit honom mycket guld för att hjälpa sjöfolket. Men eftersom han var av den sort som lätt drabbas av sådana smittor hade han fått draksjukan, tagit det mesta av guldet och flytt med det. Varpå han svalt ihjäl i ödemarken, övergiven av sina följeslagare. Stadens nya herre är klokare, sa Balin. Och han är väldigt populär eftersom han naturligtvis får en stor del av äran för det nuvarande välståndet. Det skrivs sånger som handlar om hur guldet flyter i floderna under hans regering. Då har de gamla sångernas siarord på sätt och vis besannats, sa Bilbo. Ja visst, sa Gandalf. Och varför inte? Du kan väl inte tvivla på siarorden bara för att du själv hade del i att de infriades? Och du kan väl inte tro att ni tog er ur alla äventyr och knipor av ren tur och enkom för din skull? Herr Säcker, du är en beundransvärd person och jag är väldigt fäst vid dig. Men när allt kommer omkring är du bara en liten stackare i en stor och vid värld. Tack och lov för det, sa Bilbo med skratt och räckte honom tobaksburken.